Okej, jag kallar den här Alexis special. Varenda dryck i restaurangen, inklusive kaffemjölken. Vi måste verkligen få hit lite kunder. Hej och välkommen till Pasta La Vista. Craig, vad är du här? Vi väntar på att få ett bord. Det är fullt. Craig, oh, hälsar du på din bror på lunchen? Åh, vad gulligt. Jag önskar att jag den bror som hälsar på mig. Min bror är 10 år äldre än jag och bor i Oregon med sin fästmö. Och vi pratar inte om nyheterna. Craig tittade bara in lite. Nu måste han och hans vänner gå. Åh, de borde stanna. Det är så dött här inne. Så jag antar att ni bara vill ha 3 kranvatten. Eftersom det bara kan betala med stenkulor eller något. Au contraire, min broder. Vi hade inte tänkt snåla idag. En strumpa. Det du ser är alla överblivna Mellis pengar vi har sparat ihop under ett helt år. Och jag tror att vi har tillräckligt för att beställa den obegränsade sallad- och brödpinnebuffén. Och vi är väldigt hungriga, så vi lär nog bli kvar här hela dagen. Varför gör du så här mot mig? Hämnden är ljuv, min bror. När mamma får reda på det här är du rökt! Ja, men mamma är inte här för att rädda dig nu, eller hur? Okej, men bäst för er att ni inte ställer till med en scen på det här stället. Jag kan försäkra dig om att mina kamrater och jag är högst väluppfostrade och bara kommer att visa upp oss från vår bästa sida. Brödpinnar, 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 brödpinnar! Här har ni era brödpinnar. Ja! Och här är sallad. Ursäkta mig, jag vill ha lite ost. Vem bryr sig? Säg stopp. Säg stopp, Craig. Craig! Craig? Craig, enligt lagen kan jag inte sluta innan du har sagt stopp. Säg stopp, Craig! Det där var all parmesan vi hade i hela restaurangen. Stopp! Så till slut, efter att ha blivit hunsad i en hel livstid, får jag äntligen min hämnd mot Bernard. Här får du för att du sabbar mina hushållskysslor. Och här får du för att du spelar över mina tv-program. Och här har du för att du sa att kalkonerna vi lagar lämnar kalkonspöken i ugnen. Ja, heja Craig. Ät upp dina känslor. Åh, servitörn! Har vi några problem här? Ja, mitt vatten har för lite is. Och mitt vatten har för mycket is. Det är outhärdligt, helt outhärdligt. Så, vad är allt? Hallå, men jag då? Och vad vill du då? Jag vill ha en milkshake. Du har inte råd med en milkshake. Ja, då tar jag väl typ 12 kartonger kaffemjölk. Hallå, hallå, det är en kund här. Välkommen till Pasta La Vista. Jag tror att det står vänta på ett bord. Inte vänta tills du svälter ihjäl. Ja, förlåt, jag bara... Bry mig inte, var är mitt bord? Följ med mig, herrn. Ja, dagens special... App. Jag är inte intresserad av gårdagens skräp bara för att du vill bli av med det. Jag tänker ta... Servitörn! Ursäkta mig. Vad vill du ha? Vi vill ha en påfyllning av vår obegränsade sallad, tack. Va? Ni har inte ens ätit upp den där än. Vi har ätit alla oliver och det är den delen vi gillar. Okej, jag fixar mer oliver om en minut. Jag ber om ursäkt här. Ja, som jag skulle säga, så tar jag en... Servitörn! Vad? Det är ett hårstrå i vår mat. Det där är en fjäder. Åh, hoppsan. Okej, så du ville beställa en... Servitörn! Vad är det? Var är toaletten? Jag är hemskt ledsen. Jag tar bara en köttbullemacka. Låt det gå fort.